Här kommer en genomgång av orienteringskartans färger och symboler. Vi börjar med den här gula färgen på en orienteringskarta. Den betyder öppen mark. På den här kartan så är det här ljusgula en åker eller en äng. Och det lite mörkare är en fotbollsplan. Gul öppen mark är lättsprunget, orienterare älskar gul öppen mark. Där går det snabbt att ta sig fram. Vit färg på kartan betyder skog. Där går det också relativt snabbt att ta sig fram, så orienterare de gillar skogen också. Men ibland blir skogen lite tätare, som på den här bilden. Då är det ganska svårt att ta sig fram. På kartan markerar man tät skog som grön färg. Ju mörkare färg, ju tätare skog. Här är det ganska svårt att ta sig fram, så en orienterare kanske väljer att springa runt den täta skogen hellre än att försöka springa igenom den. En annan grön färg på kartan är den här mossgröna färgen. Den betyder tomtmark. Runt hus och fabriker, där är det förbjudet att vara och orientera. Tomtmark är mossgrön och betyder förbjudet område. Då kommer vi till den här bruna färgen på olika ytor. Brunt betyder grus eller asfalt. Är det svarta kanter runt, som i det här fallet, då är det asfaltsplan. Det här är en parkering. Här ser ni att det saknas svarta kanter. Då betyder det att här är det grus. Det här är en stor grusfotbollsplan. Brunt kan man också använda på större vägar. Det här är en asfaltsväg som går här. Sedan har vi den blåa färgen som förstås betyder vatten i olika former. Det här är en liten sjö. Här har vi en mindre liten pöl. Här har vi Nissan som rinner en ganska stor å. På vissa ställen blandar man vitt och blått, streckade streck så här. Det betyder mosse eller sankmark. Ganska svårt att springa igenom, det klafsar runt fötterna när man blir blöt. En orienterare kanske väljer att springa runt mossen. Här har vi en blå linje, det är en bäck. Och om bäcken inte har något vatten utan det blir mer ett dike, då sträcker man det blåa så här. Det betyder alltså dike. Det var kartans färger. Då kommer här ett par symboler som kan vara bra att känna till. Vi börjar med tecknet för sten. Det är en rund svart plutt. För att stenen ska få vara med på kartan måste den vara ganska stor. Som på bilden ungefär. Nästa tecken är tecken för stig. Det är det här svarta streckade strecket. Det betyder en stig. Är det en större stig så kan man ha lite fetare streck så här. Här kan man nog nästan köra en bil på den här stigen. Nästa tecken är det här. Ett streck med små taggar ut på. Det betyder staket. Det här är staketet runt domarringarna här i Smålandsstenar. Om staketet är lite högre så har man 2 stycken taggar på strecket. Så det här är ett högt staket. Nästa tecken har vi här nere på kartan. Det är ett brunt V och en brun plutt. Det bruna V betyder en grop. Ser ut som på bilden här ungefär. En liten grop i marken. Den bruna plutten är ingen grop. Det är tvärtom en liten kulle. En jordkulle. Behöver inte vara mycket större än en sten. Ett annat brunt tecken, det är de så kallade höjdkurvorna som man ritar så här på en karta. Ju fler streck, ju högre är
själva höjden. Så skulle man rita världens högsta berg så skulle det vara väldigt många streck. Medans en höjd som den här inte är särskilt stor egentligen. Här bredvid fotbollsplanen har vi ett grönt tecken, en grön rund ring. Det är tecknet för ett ensamt träd. När det bara står ett enda träd alldeles självt ute så kan man markera det med en grön ring. Som en liten sammanfattning kan vi ta och kika på Hörsebadsområdet här. Här ser ni ju bassängerna, fyrkantigt vatten. Det är ett staket runt Hörsebadet. Det är ett högt staket för det är ju 2 taggar på staketet. Det är en gräsmatta, öppen mark. I hörnet innanför staketet finns det lite skog, vet du. Runt bassängen är det brun asfalt. Och så har vi kiosk och omklädningsrumsbyggnaden så här. Lycka till med din orientering!